Hej allihopa everybody och hjärtligt välkomna ska ni vara tillbaka till Far Cry New Dawn med Stamsite. Vad håller du på? Okej. Du tappar inte ner en personen. Jag får hjälpa dig med det här. Så. Oj. Hon gjorde en split och nu ramlar den ner. Oh, hej då. Okej. I förra avsnitt... Jävlar vad det sprängdes. Fan händer? Alltså det här spelet, så fort det står stilla i det här spelet, då blir det helt kaos alltså. Vi tror att vi skapar kaos när vi springer runt och spränger saker, men alltså om vi inte gör någonting så sprängs det ändå. Så varför spelar det för roll? Alltså, det är lika bra. Ja. Det är lika bra att vi spränger saker, för annars kommer det ändå ske. Ja, det spelar ju liksom ingen roll. I alla fall i förra avsnittet så berättade Grace där att hon hade kommit på ett jättebra vapen som är helt enkelt att hon går fram med ett finger och pekar och känner innan hon skjuter. Så vi ska hitta hennes vapen som gör just det. Och det är där borta, tror jag. Eller? Vänta, vad har jag markerat? Oj, det är jättelångt bort. Jag trodde att det var det där som var kort. Det var långt dit ju. Åh jävlar, du är en kilometer. Ja, men vet du vad vi kan göra? Vi kan fast-travela till Nadines junkyard och sen hoppa ner. Vi tar varje genväg vi får i det här spelet, okej? Okay? Var det inte här var en stor maskin i marken? Jo, det stämmer. Du har koll. Och det som det också är här är egentligen en del... Alltså jag vet inte vad det gör. Men om jag kollar över här Nadines junkyard så är det 5 av 6 stycken material i en gul liten så här låda. Jag vet inte vad det gör om man hittar alla. Får man en bonus då? Ja, jag ser dem. Ja, vi har missat några sådana här. Jag ser dem. Den här borta. Så, då tar jag den. Vad får vi då? Components 9. All right. Oh, rakt ner nu. Nej, det är så. Oh, aj, aj, aj. Tog du? Ja, och jag gled till looten. Men jag ser dig där. Men det kommer alltid folk hit som vill ha min loot. Men den här gången får de den inte. Jag kunde inte ens spana så jävla hårt. Alltså fallskärm är fan det farligaste jag har spelat typ. Jaha, farligare än alla fiender. Jag kan få 3 sniperskott i huvudet och inte dö. Men landar jag lite för hårt på marken så kommer jag inte bryta något ben eller någonting. Jag kommer instant dö. Ja, men det är alltså samma sak. Även om hur långsamt... Åh, där spånade du, det kände jag. Hur långsamt den åker med wingsuiten. Om du inte använder parachute i slutet så kommer du dö oavsett vad. Exakt. Det är 100% död ifall man landar med eller med wingsuiten. Ja, jag fattar inte varför. Har man glömt bort liksom, så fort man använder en wingsuit så kan man inte släppa ner benen och landa på dem, utan då landar du på näsan istället. Ja. Helt dumt. Det är de som har producerat wingsuiten. Hur fan gör de reklam för det? Det är bara så här, flyg genom himlen och kanske ändå också att du dör efteråt. Eller har det 100% chans att du dör ifall du inte äger en annan av våran vara som är en liksom fallskärm. Jag tänkte det med så här, fallskärmen är DLC, men du kan inte klara spelet om du inte har fallskärmen liksom. Okay, jag tror att det är folk här. Om vi smyg för fan. Varför säger de? Liksom. För de är män. Och det är så män pratar. Såg du sporten igår? Och här är de bara står och hurrar. Ja, det är det de gör. Okej, jag har vänstra i sikte här. Okej, jag har högra. 1, 2, 3. Här kommer några till. Ja, de dog allihopa. Vad fan står ni och skrek åt? Vi har gått tillbaka till våra mänskliga rötter. Det är som att prata som en riktig man. Men vad gjorde de här? Jag fattar ingenting. Betedde sig som män. Hallå, är det någon här? Åh, där är någon. Är du en fiskare? Är det fiskare? Vi behövde från utside the valley. Kim risked her daughter's life for nothing. Han var ingen fiskare. Ha. Tråkigt. Ha. F to pay respect. F. F to pay respect. Nu kan vi hoppa ner. Okej, nu lämnar vi andra på vader. Vi behöver en sten. Jag ser en sten. Hallå sten. Sten är bara det bästa. Det är ett DLC man behöver till fallskärm. Ja, för att kunna flyga med wingsuiten så behöver du inte bara en parachute, utan du behöver en sten som du kan ta sats ifrån också. Nej! Nej, det är en så svår sten. Ja, som vi hade i förra avsnittet. Nej, jag klarar den! In i trädet! Nej, det är ett träd mitt i vägen. Kom igen nu. Ja, gick!
Okej, ja då. Jag klarade det med. Tur att jag klarade direkt efter. Nu ska vi hitta hennes pekpistol här. Ska vi in här? Var är folk här? Jag ramlar ner här. Var är jag? Och en hund! En död hund. Vart är vapnet? Jag hittar vapnet. Vad är det här? Vi får saw launcher nu. Hur fan ska hon kunna skjuta med den här när hon är blind? Men vadå, är den bättre för blinda? Jag vet inte. Är det väl fan ännu värre? Eller hur? För det som är bra med den här är att du kan liksom lobba den liksom. Är det någon som står bakom skydd så kan du träffa väggen bakom och träffa personen ändå. Ah, det är därför den är OP. Utan björn, jag hoppas du är okej med det. Nej, inte okej. Jag hoppar upp. Var är du? Här uppe är du. Åh, jag träffar även fast jag missar. Det här vapnet är väldigt OP. Åh jävlar, det där var jag tror jag. Åh, här fast det är hur mycket loot som helst. Vi skulle retrieva det. Ja, jag är på rätt ställe utan att jag visste om det. Ja, oh, fan gud. Yay, titanium! Retrieve the stolen. Åh, nu. Vi måste hålla mer, alltså, koll på vad som händer uppe i vänstra hörnet. För där står det, retrieve the stolen materials. Ja, oh, men är inte den här det som var stolen? Ja, men det finns mer. Det finns alla de här rosa containerna är stolen materials i, tror jag. Very good, very good. I enjoy this. Jävlar, vad ljust det var här! Jag blir bländad ju. Men du, jag ser någonting som ser väldigt intressant ut. Stoppi, stoppi. Använd parachute. Stopp. Åh! Du glömde bort det viktigaste. När man ska åka Wings jag ut. Jag kom ihåg det, men sen sa du stoppi, stoppi! Och då försökte jag klicka på andra knappar. Och det var du som gjorde att jag dog där. Ja, ja, det är lätt att skylla ifrån sig. Det är ju statyn! Som vi sprängde! Oh! Giraffstatyn, ja. Ja, oj. Det var inte så här jag trodde vi skulle hitta den här helikopetern. kan vi gå nära här? Tror du det går att flyga eller? Ja, det kan vi. Push it up. Come on. Yes! Men vadå, fungerar den? Repair. Jag tror vi måste repaira den. Eller? Nej, fan, kör jag. Det går nog ändå. Hur fan flyger man nu igen? Sådär! Fan, vilket till... Okej, vi kanske skulle ha reparerat oss. Vem fan är så dum i mig att de hittar en överrumlad helikopter? Vänder och grinner och kör det med. Och så bara, ska vi fixa den? Det behövs nog inte. Den klarar sig. Nej, jag vill ju ha den. Jag vill ju ta den helikopetern och åka upp till den där statyn och se vad som hände där uppe nu. Vi får bara ta och köra en traktor, du vet hur det är. Ja just det, den kan ju köra i 90 grader. Så att, här Grace, hur fan hittade du hit? Inget illa menat eller så, men alltså, vi hittade knappt hit. Oh. Nu är du våran specialist. Vad är du specialist på? Hon är bra på att blind. Hon har så här superduper hörsel. Vi har inte så många mer specialister att få tag på. Kolla, Nick Rye och Sharky Bowshaw som är där. Det finns ju ingen helikopter i närheten så vitt jag kan se. Så det är ju skitet. Men jag vill typ till den här prepper stashen nu, för nu vill jag ha ännu mer perk points. Och det är en prepper stash. Vilken är närmast? Den här prepper stashen kan vi ta en fast travel ganska nära. When the moon hits the poo and you're all out of gloomy amore. Varför är det folk här? Mi amore. Oj, nu är det inte folk här. Nej, inte nu längre. Oj, kolla, det kommer folk framför oss eller bakom oss. Det beror på hur man ser det, för jag backar just nu och de kom. Träffar du? Vad, du träffar? Va? Någon innocent civilian. Bakom. Hej, hej. Jag träffar dem bak, inte. Don't shoot me. Don't men shoot me. Jag inte träffar. Aha, varför, nu hoppade. Varför dog? Alltså, vad var det vi skulle göra med den? Det här är loot, va, eller? Ja, nu kommer den till, Jönst. Så, snygg sladd. Var det loot här? Det var ingenting här. Vi kunde inte ens rädda någon. Du träffade jag den oskyldiga endast. Ja, det kanske det var. Men det finns ingenting. Se om jag kan stänga in dig. Men du kan ju öppna inifrån, eller hur? Åh, men fan vad kul att sitta här bak. Ja, jättekul. Det tyckte säkert den som du dödade också. Ja,
Han bara åkte där. Han hade precis blivit fångat av den värsta dagen i hans liv liksom. Och så kom det sable i den av skallen och så, från en av, som är från deras sida. Eller ja, det vet vi inte riktigt. För jag tror att vi har dödat mer oskyldiga. Ja, alltså jag är faktiskt osäker på vilken sida du och jag står på. Jag har nog fan dödat fler oskyldiga. Oj. Oj. Okej, nu ska vi se. Highwayman note. You guys, vänta, jag ska se. You guys, Master Silence said it himself. He built this workshop the way it is to train our bodies and minds. If you want to be even half the artist he is, we have to do as he does. No excuses. So quit complaining about how hard it is to get inside the supply room and just be grateful he's letting us learn from him at all. Okej, okay, så so det vi ska försöka ta oss in i det här byggnaden. Se. Vad, man ska inte klicka mellanslag. Ah, det är jävla bin här ju. Mitt prank fungerade. Fan. Men vadå? Jag tog ju bort bina ju. Ja, det är fortfarande några bin kvar. Jag väntar tills de har försvunnit. Så, nu kan jag köra. Ja, ah, I did it! Ja, man behövde inte ens trycka på mellanslag nu. Alltså, nej, exakt. Man börjar ändå. Okej, okay, så vad är det här för mystiskt ställe de har då? Oj, hallå. Vad var det vi skulle hitta här? Var det fjädrar, sa jag? Just det. Det kanske finns några som gömmer sig här inne. Mm. Du, här... Det här... Turn... Oh! Okej. Okay. Oh. Då öppnar vi där. Ja, men jag ställer mig här och du tar den här, vad händer? Åh, jag lyfter bilen. Åh, för du ska kunna hoppa upp alltså. Kan vi hoppa över där eftersom att vi har den där eller? Ja, det kan vi. Jag tror det kommer folk nu. Ah, ja. Ja, jag tyckte också jag hörde folk, men det var inte någon här. Det var säkert inga viktiga personer. Vad gjorde du nu? Åh, nu öppnar du den. Och det är vägen in till själva prepper stashet. Hallå? Kan vi komma in? Prepper stash! Nam. Jag älskar mina prepper stash. För då får man massa grejer. Snygg toalett. Innan vi tar båten så tycker jag vi ska gå upp och kolla vad det här är för skumt jävla ställe. Hej, här är någon. Ja. Det låter som att någon sjunger. Han är inte rädd alls för. Spelar gitarr och sjunger. Fake, hon bytte ju aldrig kord. Okej, hon gjorde det, hon bytte kord. Du, de måste ha skatter där nere. Åh, är det så här Dick's Hole igen? Nice, jag glider ner i Dick's Hole. Jag vill också glida ner i Dick's Hole. Oh. Hon dör av en hund nu, tror jag. Ja, jag vet. Det var inte så mycket vi kunde göra. Men vad fan, de hade ju jätteskräpigt här. Fast det här är inte som ett prepper stash i alla fall. Ja, de har inte ens rensat toaletten alltså. Nej, och här har hon sin extra gitarr. Ja. Pazong! Hon har sitt familjealbum här, jag tar och sparkar ner det. Vart? Rund. Vilket fint hem du har! Vilket fint hem du har! Vilket fint hem du har! Här kommer vi att förstöra allting. Det är så det ska vara. Det här är jättefint, nu har vi förbättrat ditt hem. Ja, okej, okay, så. Om hon inte vore död nu skulle hon vara tacksam. Ja, precis. Jag lovar att hon har varit tacksam om hon har levt. Oj, ja, det fick du hända. Ja, jag ska skicka flaxpost. Flaxpost? Oj! Oj! Jävlar! Vad hände? Nej, säg inte att det var en av mina sågblad. Jag sköt den inomhus här. Nej, hennes gitarr gick sönder. Ja, ah, du har en extra gitarr här nere. Du kan ta den. Nej. Ja, men den är ju trasig. Den slog sönder. Ja, just det. Men du vet inte hon. Ja, vad fan händer? Vi borde gå upp och kolla vad som är där uppe och så kraschar vi hela deras hus. Du, hjälp mig här. Vi måste pay our respects. Kom här. Ja, det var hans, hans morsa kom precis. Jag sa vill henne. Eller honom. Hon är och hämtar sin gitarr nu. Nu kan vi åka iväg med båten. Och nu har vi kollat läget här. Nu har vi räddat nu, alla de här personerna i nöd. Okej, okay. Håll utkik nu efter en helikopter, för det är där jag vill ha. Ja, okej. Okay. Oh, här är helipaden. Ja, jag ser det. Där borta. Oh. Kan vi köpa någon helikopter? Jag kan crafta makeshift buzzer. Är det den enda vi kan ha? Titta på den här. Åh, oh, dude. Vänta, jag måste testa ställa mig för det. Ja, just det. Ställ dig uppe vid rotorbladen så som man ska åka. Så. Vi ser om de har fixat det. Att du snurrar runt eller om du står helt stilla. Eller om du dör. Jag står helt still.
Lever du? Ja. Flyger vi? Nu måste vi bara komma ihåg vart den där jäkla statyn var som jag ville till. Kan jag switcha seats här nu när vi sitter här i? Fråga. Oj, nej, det var fel knapp. Du hoppade precis ut ur helikoptern. Det är lugnt. Ja. Det är lugnt. Vi löser det här. Då kommer den att överleva fallet kanske. Det kanske den kan. Vi kanske kan reparera den. Okej. Okay. Ah, jag slog i ett träd. Det är lugnt. Vart är helikoptern? Jag hör den fortfarande. Den har stannat. Jag tror den överlevde. Det var ett partytrick. Vill du stå ovanpå igen eller ska jag stå ovanpå och du styr eller? Du kan väl stå ovanpå. Okej, okay, men hoppa inte in innan. Då dör jag ju. Landa! Ja, vänta, jag måste bara ut lite grann för att det här är... Det är inte bra ställe att vara. Nej, jag kör istället. Åk uppåt så grapplar jag på dig. Oh, hur fan åker jag upp så? Så, grapple! Yay! Det här känns bekant. Okej, okay, vänta. Jag tror att det fan går fortare om du flyger bara väldigt högt upp nu och så wingsuitar vi resten av vägen sen. Och så när det börjar låta... så fort det börjar pipa, då hoppar vi ut och så flyger vi wingsuit. Okej. Okay. Vilken knapp har du nu igen? shift. Ah, okej, okay, E och shift. Shift. Wee! Ja, det är fortfarande jävligt långt bort alltså. Ja, men alltså det här blir ändå ganska bra. Sen en parachute på det här, då kanske vi kommer ganska nära ändå. Jag vet inte fan om det här ens är snabbare än helikoptern, va? Jag vet inte. You're too far from your partner. No! What? Du åkte för snabbt. Jag kan inte göra någonting. Okej, okay, jag åker lite snabbare. Ja, vi måste dra parachute då. Ja. Och nu är jag tillräckligt nära igen. Och nu är jag långt ner. Och så måste jag parachuta. 1, 2, 3. Åh, kom jag upp för kanten? Glid inte ner. Åh, jag gjorde det. Ja, jag är här. Jävlar vilket coolt ställe här. Värsta så här fotoställe. Oh. Här är ett dött djur. Ja, vad fan har vi redan varit här? Man skulle kunna tro det. The Flame of Eden. Okej. Okay. Har de försökt börja bygga på statyn igen? För den var väl helt trasig när vi... Nej, inte helt trasig. Det var ju ställningen vi fortfarande kvar. Det var bara... Ja, men jag menar det här var ju borta, eller? Stenen. Ja, majoriteten av stenen var borta. Oh, look at this cave. Och det är folk här inne. Jag glider ner. De kommer få syn på mig vilken sekund som helst. Oh, där inne är folk. Jag dödade den. Du dödade inte. Nej, han dog inte ens. Hello. We are friendly. We are friendly. Ser du här nere då? Oh, dude. Var ska vi ens gå ner här nu, frågan? Är det vatten också? Oh. Frågan är om jag kan komma ner här ens. Jag har inte tillräckligt med luft. Oh. Man ser under vatten, man ser inte över vattnet. Nej. Frågan är, jag tror att man måste dränera eller någonting här först. Ah. Jävlar. Men jag tror att vi får utforska vidare ner i den här grottan i nästa avsnitt. För det var tyvärr all tid som vi hade för Far Cry New Dawn idag. Om du gillar Far Cry New Dawn med mig och Stamsite och vill se mer, glöm då inte som vanligt att slå på den där gilla knappen, prenumerera om du inte har gjort det. Så hörs vi i nästa video. Ha det så bra och hejdå! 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 Hallå! Hejdå! Ja, det är fan, det är kittlar ganska skönt när du skjuter en sån sabla i rakt igenom. Det kliar precis där.